God morgon, klockan har blivit 9:15. Dags att inleda detta seminarium som äger rum i en timmes tid. Vi ska hålla den tiden ganska skarpt. Så arbetar vi mot våldsbejakande extremism är som bekant rubriken för det med de två huvudfrågorna. När övergår övertygelsen till brottslig våldsbejakande extremism? Och hur kan samhället samverka för att förhindra det? Det kommer bli en fyrahövdad panel som kommer att delge sina kunskaper, sina erfarenheter och precis som brukligt i Almedalen mot slutet också möjligheter för er att ställa frågor och undringar. Ska vi börja med ett gräsrotsperspektiv, närma oss den här frågeställningen ifrån verkligheten, kanske man skulle kunna säga. Säkerhetspolisen arbetar synnerligen verkligen också med verkligheten, men de som möter den här typen av problem i sitt arbete. Varmt välkommen upp allra först, Niklas Andersson som är lokalpolisområdeschef i Järva. Och Järva som ni vet innehåller stadsdelar som Rinkeby och Tensta i Stockholm. Hur ser ditt vardagsmöte ut med just det här gränslandskapet, människor som är övertygade, som lockas utav att, eller är i farozonen att komma in i någon form av våldsbejakande verksamhet? Tack för att få komma hit till att börja med. Jag är som sagt Niklas Andersson heter jag, jag är lopochef i Järva. Och mitt område är ju unikt på många sätt. Och de många brukar börja med att säga att oj, du har ett väldigt svårt område att jobba i och vara ansvarig för. Men det är också ett område med väldigt stora möjligheter. Men när det gäller den här problematiken så är den ju högst påtaglig i mitt område. Jag skulle säga att vi har alla världens just nu pågående konflikter finns representerade i området på olika sätt. Och även avslutade sedan tidigare. Så alla grupper som bråkar och krigar med varandra runt om i världen finns representerade på olika sätt. Du sa när vi talade vid tidigare att när du smäller en bomb i Fallujah, ja, då märker du det i Järva. Ja, men så är det verkligen. Att vi behöver följa det som händer i omvärlden för att det påverkar våra föreningar, våra samfund. Det påverkar moskén, det påverkar imamerna. Och det måste vi förhålla oss till och stötta på olika sätt. Så att det är påtagligt för oss, det påverkar vår vardag. Men hur ser man det här då? Om det är en individ eller en grupp som man kan befara, lockas av de här tankegångarna. Vad kan du som polis göra eller hur tänker du? I många fall så är ju polisen är ju inte lösningen i första hand på de här problemen skulle jag säga. Och det är inte alltid vi får förstahandsinformation om den. Men polisen är tryggheten i samhället i många delar. Och man vänder sig oftast till polisen när man inte vet hur man ska lösa saker. Så att just nu är vi väldigt mycket nätverksbindande och se till så att få ihop rätt kontakter med varandra. Men de som i första hand kommer i kontakt med de här frågorna, det är ju familjer vars anhöriga reser iväg eller kommer tillbaka. Och det är representanter för moskéerna eller samfunden som också märker det här. Och vi har ju en väldigt bra dialog med dem och försöker stötta dem på alla möjliga sätt. Och för att komma dit egentligen så har vi varit jobbat med de här frågorna i väldigt många år. Och vi har jobbat väldigt mycket med att skapa relationer, bygga förtroende. Vi besöker de här grupperna regelbundet. Och när jag säger grupperna så är det oftast moskéerna eller föreningslivet. Vi är regelbundet med på böner, fredagsbön och annat och faktiskt får möjlighet att presentera budskap om saker. Oftast pratar vi om kriminaliteten eller andra problem vi ser i området. Men det långsiktiga i det handlar egentligen om att bygga förtroende och skapa relationer så att de i slutändan ser oss som en part och som man kan stötta. För det är väldigt många som vittnar om just det, att det här kan vara människor, individer, grupper som just saknar förtroende för poliser, som rent av är rädda för poliser och för myndigheter överhuvudtaget. Hur hanterar man det då? Nej, men så är det verkligen. Och det blir ett litet uppvaknande om man kommer ny till det här området, tror jag. Att polisen generellt har ju väldigt högt anseende och högt förtroende i samhället. I de här grupperna så börjar vi väldigt mycket på minus i många delar. Man har väldigt dåliga erfarenheter av polisen och man ser inte polisen som egentligen lösning på de här problemen. Man tänker att polisen är här för att de omhändertar barnen så att de ska försvinna och skapa problem för oss egentligen. Så att därför måste vi jobba väldigt mycket med att bygga relationer och jobba långsiktigt och finnas där
i det normala läget. Så att vi inte bara dyker upp när det är problem och när det har hänt saker, utan vi möter dem i deras vardag och träffar dem och samtalar om alla möjliga frågor. Och då kommer vi även komma och samtala om de här frågorna. Är det det som ibland på politiskt håll, inte minst i morse hörde jag, Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson flinade, får man väl säga, lite grann åt det arbetet att grilla korv i förorten och dricka kaffe i förorten. Är det som är det långsiktiga arbetet, menar du? Att grilla korv är väl kanske... det är väl ett sätt att skapa relationer, men det viktiga i slutändan är att man träffas och möts. Sen polisen har ju ett uppdrag självklart att utreda brott och klara upp brottsligheten i området. Och det är ju, ska jag säga, den viktigaste förtroendeskapande åtgärden. Om vi lyckas klara upp brotten i det här området, när människor blir utsatta för grova våldsbrott eller när de blir utsatta för inbrott, att polisen då finns där och klarar upp de brotten, det ska jag säga det är mest effektiva för att skapa förtroende för oss. Så det är ju jätteviktigt. Men vi behöver också finnas i sammanhang och forum där inte alltid har hänt någonting. Just för att de ska känna ett förtroende av oss. Man ska inte bara träffa polisen när det är som värst eller när det har hänt något allvarligt, utan man ska träffa polisen i andra sammanhang också. Närvaro och förtroende är två nyckelord. Men någonting som ofta återkommer också, som vi kommer återkomma till mycket nu tror jag, det är snabbheten i radikaliseringen. Alltså snabbheten i processen från att ha en övertygelse till att det blir någonting annat och någonting mer och någonting värre. Det talas ju ibland om ett par veckor. Hur gör man då? Oftast kan ju till och med familjen inte riktigt ha sett tecken förrän väldigt sent. Och då blir det oftast väldigt snabba och akuta åtgärder som behöver göras. Och där tror jag att samhället kan bli betydligt bättre. Men många gånger de som sitter på lösningarna i det här är ju de själva. I slutändan är det oftast de här grupperna som har det största mandatet och de har det största förtroendet att jobba med de här frågorna. Och där tror jag att myndigheterna kan vara ett bra stöd. Och inom ramen för stadsdelens verksamhet och kommunens verksamhet i området så har man ju startat en grupp för just både jobba långsiktigt och förebyggande i de här frågorna, men även jobba i akuta skedet. Och där är ju polisen en part där vi kanske står ibland för trovärdigheten och långsiktigheten i vissa frågor. Och vi kan vara den här vägen in. Som sagt, när man har problem på olika sätt så är det polisen man ringer till oftast. Man kanske inte ringer till stadsdelen eller ringer till någon annan del av samhället, men man ringer till oss. Och då kan vi vara den vägen in och guida dem rätt i det här. Vi ska få en annan aspekt också och fylla på med nästa paneldeltagare. Varsågod, varmt välkomna upp. Niklas Bellström, ställföreträdande säkerhetsdirektör på Kriminalvården. Och ja, ni har varsin egen mikrofon, så du kan behålla den. Ja. Och extremism är ju inte bara religiöst motiverad. Det finns ju andra typer av extremism också. Inom kriminalvården, hur kan du liksom bedöma autonoma rörelsens extremism, vitmaktmiljöerna och den religiösa delen? Hur är styrkeförhållandena däremellan? Eller hur stort är problemet på varsitt håll? Ja, du har helt rätt att det handlar ju om flera miljöer än bara den våldsbejakande islamistiska miljön. Och vi har ju alla miljöer. Vi brukar prata om högerextremism, vänsterextremism och islamistisk extremism. Och sen har vi därutöver de ensamagerande då. Vi har och har haft intagna från alla miljöerna under flera års tid och jobbat aktivt mot dem. Eller med dem. Det vi gör är ju förändringsarbete. Du pratade, Niklas, om förtroendeskapande relationer. Vi har ju verkligen möjligheten att skapa relationerna till de intagna. Vi har möjligheterna att påverka dem under tiden de avtjänar ett fängelsestraff till exempel. Så där är ju det viktigaste uppdraget för oss att arbeta med dem. Problembilden som vi ser idag är inte den att fängelser utgör en grogrund för radikalisering på samma sätt som man kan se fängelser i andra delar av världen. Utan problembilden som vi ser är att de som redan är radikaliserade ute i samhället kommer in till kriminalvårdens miljö i större utsträckning. Så den bilden som man får, inte minst medialt, just om att fängelser kan vara plantskolor, det gäller inte Sverige, menar du? Det stämmer inte överens med bilden i Sverige av olika anledningar. Vi har ju andra fängelser i andra länder som ser helt annorlunda ut än fängelser i Sverige. Vi har små avdelningar, små klientgrupper. Vi har ingen överbeläggning.
Vi har inget internet, ingen internettillgång från intagna, vilket ju är en viktig radikaliseringsyta som vi kommer få höra mer om här senare. Och vi har en egen underrättelsetjänst. Underrättelseverksamhet är ju ett verktyg som är väldigt effektivt för att identifiera intagna som har våldsbejakande ideologier och bedöma också hur vi ska hantera dem. Vi gör bedömningar om intagna som vi identifierar ska bedömas eller hanteras som sändare av radikala budskap eller som sårbara mottagare av radikala budskap. Och vi har en placeringsstrategi där vi på individnivå bedömer hur de ska placeras så att ingen intagen ska utsättas för radikala budskap och ingen intagen ska kunna radikalisera andra i fängelsemiljö. Hur ser man det då? Finns det ett mörkertal? Du säger att i svenska fängelser är inte den här plantskolan som man har läst om i Belgien till exempel, även Danmark för den delen. Men hur vet du det? Det kanske sker en verksamhet och människors tankar kan du inte gå in i. Precis, och det där är ju samma problem som alla andra myndigheter har i Sverige och i övriga världen vad det gäller det här problemet. Det finns ett mörkertal i samhället och det finns ett mörkertal i kriminalvården också. Vi jobbar ju ständigt med att bedöma mörkertalet och vi kan ju säga att i fängelsemiljö så har vi betydligt större del av övervakning och kontroll än vad man har ute i samhället. Så att mörkertalet är mindre inom kriminalvårdsmiljö. Den här med snabbheten som vi var inne på alldeles nyss också, det äger ju rum även i fängelsemiljöer. Hur hanterar man den? Ja, snabbheten är en utmaning specifikt för just islamistisk extremism. Och det är ju de frågorna vi jobbar med hela tiden. Vi behöver snabbt och tidigt kunna identifiera och vidta åtgärder. Både vad det gäller placering så att klientkonstellationerna blir så bra som möjligt. Men även återfallsförebyggande åtgärder och behandling som vi jobbar med extremt mycket förstås i kriminalvården i Sverige. Är det någon skillnad på, tycker du, som vi talar om, olika typer av våldsbejakande extremism? Är det någon skillnad på vitmaktmiljön, de autonoma och de religiöst fundamentalistiska grupperingarna i ett sätt att närma er dem? Ja, det är klart att det finns skillnader mellan miljöerna, men det finns också väldigt mycket likheter. Och det vi gör är att vi uppmärksammar och bemöter de våldsbejakande idealen. Det vill säga, det råder ju åsiktsfrihet och religionsfrihet som vi respekterar. Och det att vi respekterar de friheterna och rättigheterna är en del av det förebyggande arbetet mot våldsbejakande extremism. Men vi bemöter det våldsbejakande. Och det våldsbejakande elementen är de samma vad gäller de här tre miljöerna i sättet vi bemöter. Kan du gradera vilken som är mest aktiv utav de här tre grenarna som ni ser som ert största problem just nu? Ja, man kan säga att kriminalvården återspeglar samhället. Det som sker i samhället sker även i kriminalvården. Och på samma sätt som bedömningen är att i Sverige som helhet så är det våldsbejakande islamistisk extremism som är det allvarligaste problemet just nu. På samma sätt ser det ut i kriminalvården. Det finns tidningsuppgifter om just den, ja, han går i kvällspressen, benämns han som den enarmade terroristen som var delaktig i attentatet i Istanbul, och han har suttit i svensk fängelse och så har funnits uppgifter att han radikaliserades också i svensk fängelse. Vad säger du om det? Ja, det här är ju ett typexempel på det vi arbetar med varenda dag. Vi försöker att förebygga att någon ska utsättas för våldsbejakande budskap eller att någon ska kunna fånga andra med sådana budskap. Jag kan inte uttala mig om det enskilda fallet eller enskilda klienter, men det är precis det här som belyser varför vi måste arbeta och ta det här på så stort allvar som vi gör. Vi ska hälsa Ansa Hagström välkommen upp på scenen också, som är chefanalytiker på författningsskydd på Säkerhetspolisen. Varsågod, anslut och tag en mikrofon. Vad säger du om vi allra först bara tar de här tre olika delarna? För du har för några par år sedan så sa du medialt sett att den autonoma rörelsen, den ska inte underskattas dess farlighet också. Är det samma sak idag? Ja, men det stämmer. Vi har ju att hantera tre olika miljöer, precis som vi har hört här. Vilken av de här miljöerna som är mest brottsaktiv, det varierar över tid. Det finns ingen bedömning som är konstant, inte heller någon aktör som är konstant. De här miljöerna förändras ju ständigt och det här behöver vi förhålla oss till.
Och idag, vad skulle du säga då? Idag skulle jag säga att den våldsbejakande islamistiska miljön är det som vi bedömer utgör det största hotet. Men fortfarande så handlar det om att inte underskatta hotet från vitmaktmiljön och den autonoma miljön. Säkerhetspolisens uppdrag när det gäller att motverka terrorism är ju inte entydigt med. Det finns inget likhetstecken mellan vårt kontraterrorarbete och våldsbejakande islamism. Vårt uppdrag handlar om rikets säkerhet, om aktörer som vill förändra samhället genom brottsliga metoder. Och där är ju terrorattentat en metod. Det här är vårt fokus oavsett vilka bevekelsegrunder aktören har. Även om vi nu då måste och ska prioritera det som vi bedömer utgör det största hotet, så handlar det också om att fortsätta bevaka och bedöma andra aktörer med uttalade avsikter att förändra samhället. Mm. Niklas talade lite grann om släktskapet mellan de tre. Kom fram, var inte så blyg. Släktskapet mellan de säkerhetspolisen vill alltid dra sig tillbaka kanske. Men släktskapet mellan de här tre olika farorna för det demokratiska samhället, för det är det handlar om. Vad är det för likheter och vad är det för skillnader i hur ni betraktar de här tre olika grupperna? Utifrån vårt uppdrag så skulle jag säga att det inte är någon större skillnad. Drivkrafterna är de samma i många stycken, även om bevekelsegrunderna, liksom den ideologiska utgångspunkten och målsättningen kan variera. Alla tre miljöerna är väldigt reaktiva. Med det menar vi att de reagerar på händelser i omvärlden. Och de reagerar också på vad de motsatta miljöerna gör och hur de agerar. Så på så vis så finns det många likheter. Det finns också många likheter i vad gäller vilka metoder som man anser är legitima. Sen skiljer det sig åt vilken frekvens, omfattningen, hur tydliga man är, hur mycket man använder de här metoderna. Det finns exempelvis terrorattentatsavsikter även inom autonom miljön, även inom vitmaktmiljön, även om det kanske inte är lika många, lika mycket information som tyder på det. Och det här är ju Säkerhetspolisens utmaning, som sagt, ha den här balansen, att kunna följa tendenserna, strömningarna och se när de också skaffar sig förmåga. Det är ju en sak när det är en organisation, det är svårt nog, men det har vi ju sett också i många fall, de här ensamvargarna som det talas oerhört mycket om. Anders Behring Breivik i Norge förstås, Orlando-fallet är väl liknande. Hur gör man för att upptäcka de där ensamvargarna? Ja, men det här är ju den största utmaningen, just ensam agerande personer, enskilda individer som kanske uppfattar sig vara en del av ett större sammanhang, som kanske också upplever sig ha ett uppdrag att genomföra någonting. Vi har ju ett öppet demokratiskt samhälle och det ska vi naturligtvis bevara. Och vill vi då förhålla oss till det, att inte vara lika som de aktörer som vi är satt att motverka, det vill säga ha det här övervakningssamhället som kanske krävs. Jag tänker ibland att det ställs oerhörda krav på både polis, säkerhetspolisen och rättsväsendet i stort, att vi ska motverka och förebygga i ett så otroligt tidigt skede som inte riktigt är förenligt med personlig integritet och det öppna demokratiska samhället som vi är satt att beskydda. Vi ska ta upp Larry Nyros också. Också från Säkerhetspolisen, chefanalytiker där vid kontraterror. Och nu har vi använt, ja ni har varsin mikrofon, precis, använt en del begrepp om som brottslig, våldsbejakande, extremism, terror och så vidare. Går att definiera det där? Vad är det? Ja, det är jätteviktigt att man definierar de här begreppen på ett väldigt enkelt sätt så vi alla har en plattform att stå på när vi pratar om saker som terrorism. Det kan vara väldigt svårt att ta till sig det, så jag tänkte göra ett försök här att hitta en plattform som vi kan fortsätta diskussionerna kring. Extrema ideologier är extremt sällsynta företeelser med extremt få anhängare som använder sig av extrema metoder för att vi, den stora majoriteten icke-extremister, ska ge dem oproportionerligt stort utrymme
i våra medvetanden, i vår vardag och våra beslut. Här är en grundplåt för extremismen. Då är frågan, terror, den mest extrema metoden som de här extremisterna använder är just terrorism. Och vad är då terrorism för någonting? Terrorism är teater. Föreställningen ska injaga fruktan hos publiken, det vill säga de som överlever. Offren, det är rekvisita som man förstör på scen när publiken sitter och tittar på i skräcktillstånd eller chocktillstånd. Teaterregissören har fångat vår uppmärksamhet. Och det är här terrorismen har tagit ledningen 1-0 till terroristerna. Och då spelar det ingen roll vem terroristen är, vem avsändaren är. Utan den här teatrala effekten, den är identisk, menar du? Absolut, det är den teatrala effekten som man är ute efter. Gick det fram? Förstod ni vad jag försökte få fram med den beskrivningen? Om inte, så om ni föreställer, om ni försöker att minnas och tänka framför era ögon hur det såg ut 11 september 2001 när flygplanen kraschade in i World Trade Center. Om ni ser det framför era näthinnor, då har de lyckats. Det har gått in i våra medvetanden. Ett botemedel vore då att tiga ihjäl det, ungefär som man förr i världen inte fick skriva om pyromaner, för det triggade igång andra pyromaner. Då ska man alltså dämpa uppmärksamheten kring terroristens teaterverksamhet. Absolut, och det är absolut effektivaste vapnet mot terrorism, likgiltighet. Tyvärr kan vi inte vara likgiltiga idag. Det är helt omöjligt för oss. Så att det går inte. De åtgärder som har dykt upp under senaste tiden med det har varit domar, det har varit olika typer av säkerhetspolisen får möjlighet att registrera IS-anhängare, övervakning av återvändare och så vidare. Migrationsverket har anmält massa människor. Hur viktigt är det i ditt analysarbete? Det är otroligt viktigt, just det signalvärdet. Vi kan titta på hur den spelar in i det som vi ser just nu i vårt arbete. Terrorismresor har radikalt minskat. Vi kan inte säga att det har stannat av än, men det har radikalt minskat. Och det är något som vi ser över hela världen, att terrorismresor minskar. Islamiska staten har en slags främlingslegion med jihadister från 120 länder runt omkring i världen. Mer än hälften av alla länderna. Men nu håller det på att stanna av, och det finns fem faktorer kring just den här utvecklingen som vi kan se. Den första faktorn är att gränserna runt konfliktområdet kontrolleras mycket bättre, framförallt i Turkiet. Territorium som IS kontrollerar minskar, det vill säga IS har färre gränsövergångar som de kontrollerar. Just nu pågår en strid kring den sista gränssträckan som IS kontrollerar mot Turkiet. Den tredje faktorn är krigets fasor. Kriget är fruktansvärt. Det bombas dagligen i Raqqa och Mosul. Och det är någonting som personerna som befinner sig där, som kommer från Tunisien eller Sverige eller Saudiarabien, berättar och skickar tillbaka i appar eller pratar genom Skype till vänner och familjer. Och det börjar sprida sig just vetskapen om hur fasligt det faktiskt är att befinna sig på IS-kontrollerat område. Den fjärde biten är att propagandabluffen som IS har så framgångsrikt lyckats få ut, och vi kommer se lite exempel på lite senare, att den börjar synas. Det är inte ett fantastiskt kalifat, en utopisk stat där det finns skolor och sjukvård och el och vatten och mat i överflöd. Och den sista, femte faktorn är just det som du nämnde, signalvärdet av domar. Vi har två återvändare som har dömts till livstidsfängelse i Sverige. Och vi har en lagstiftning som blir mer och mer kraftfull och mer effektiv. Vägen in, för vi diskuterar fortfarande när den första delen i den här frågeställningen, när övergår övertygelsen till brottslig verksamhet. Och en del, du nämnde det, propagandavägen in. Och du har med ett exempel på hur propagandan har utvecklats under de åren, som ganska snabbt också får man väl lov att säga.
Ja, absolut. Internet spelar en jättestor roll idag. Internet rekryterar inte, internet radikaliserar. Rekryteringen sker fortfarande mellan människor, en mänsklig relation, vänner och personer som man ser upp till och så. Men som radikaliseringsverktyg är internet fantastisk för de här grupperingarna. Och de flesta av er kunde föreställa er just 9/11. När flygplanen flyger in i World Trade Center. Men är det många av er som vet vad Al-Qaida ville med det? Vad var deras syfte? Vad ville de få ut av den attacken? Det är inte många som vet, och vi kommer få se exempel på det på video här. Efter de här attackerna så förklarade Al-Qaida och Osama bin Laden vad de ville, och då såg det ut så här. Svart som natten. Ja, ungefär så såg jag. Så här håller Osama bin Laden på och förklarar attackerna. Förklarar varför USA är den stora fienden. Varför man bekämpar Amerika, varför man dödar amerikanska soldater, civila, och hur man kommer fortsätta att göra det. Det här pågår i en timme. Han talar så här i en timme. Och det är inte många som faktiskt lyssnar på vad han säger. IS, som också kommer från Al-Qaida, gör precis samma sak. Talar om Amerika som den stora fienden. Men det som Osama bin Laden fick ur sig på en timme, som ingen faktiskt lyssnade på, får de ur sig på 2 minuter på ett helt annat sätt. Och innan vi kör igång den biten så är det just det här som propagandan är så magnifik idag från IS sida. Deras snabbhet, de får ut sitt budskap på sekunder, och deras räckvidd, de når ut till miljoner. Och de gör ett format som passar sig ypperligt i social media, som finns i våra smartphones och som kan faktiskt konkurrera i stora informations- och mediebruset som finns där. Så vi kan titta på hur det ser ut idag med propaganda. America, you claim to have the greatest army history has known. You may have the numbers and weapons, but your soldiers lack the will and resolve. Still scarred from their defeats in Afghanistan and Iraq, they return dead or suicidal, with over 6,500 of them killing themselves each year. So while you go around cooking the facts on the results of your military airstrikes, we continue to haunt the minds of your soldiers and sow fear into their hearts, with 18 of your soldiers committing suicide each day before even advanced. And in addition to the $6 trillion price tag on your war against the Muslims, you're now too weak to put boots on the ground. You opt instead to attack us from the air with missiles, each worth $250,000, while we send your proxies to hell with 50-cent bullets. Then there's your new coalition of devils, with Iran, Turkey, and Russia joining the fray. That's because the beloved Kufr will always unite you together to fight the truth. So bring it on, all of you. Your numbers only increase us in faith, and we're counting your banners, which our prophet said would reach 80 in number. And then, the flames of war will finally burn you on the hills of death. Bring it on, for the echo, the mighty call of our prophets. Gather your allies. Plot against us and show us no respite. Our ally is the greatest. He is Allah and all glory belongs to him. فأجمعوا أمركم وشركاءكم. Det är en helt annan värld och verklighet för terrorpropaganda idag, och det beror ju på generationsskiftet som vi har sett. En ny generation extremister som använder terror som metod, och de tar med sig också sina kunskaper, sina smartphones, och når ut till dem i deras egen generation.
Och som ni såg i den här videon, det var ju som ett tv-spel, en fantastisk reklamanimerad. Det finns flera multinationella företag som är förbluffade över hur IS har lyckats branda sitt eget märke. Och ni såg den allra sista biten, religionen. Den där Koran-citatet som är bara ett litet citat ur en tjock bok. Är väldigt liten del i det som de säger. Och det är också någonting som vi har diskuterat väldigt mycket redan nu. Liksom, vad är för skillnad med de här grupperna och islamismen är den som är det största hotet idag. Men när det gäller att använda terror som metod så från vår sida i Säkerhetspolisen, vi struntar i om de citerar Koranen eller lyfter en sky till galaxen för att utföra sina, när de utför sina terror då. Det är helt ovidkommande. Det är just brottsligheten vi är ute efter. Och som du sa, jag vet inte om du hörde, den svenska flaggan fanns med i det här sammanhanget. Fungerar det här? Vet ni att det här fungerar? Eller är det bara ett fyrverkeri så, där, som, så att det blir som att ingen tar det på allvar? Eller når det in i människor? Ja, absolut. Det fungerar. Uppemot 30 000 utländska stridande har tagit sig till och gått med en terrororganisation som Islamiska staten från 120 olika länder runt omkring i världen. Bland annat från Sverige, uppemot 300 personer. Nästa huvudfråga i det här seminariet är hur kan samhället samverka för att förhindra det? Vi har torsat på det, ni har torsat på det flera gånger. Men just den här filmen, det finns redan en motkraft i Järvaområdet. Berätta. Absolut. Man har producerat en film lokalt som just på nästan samma dramaturgiska sätt faktiskt kan visa på en annan bild. Där det är unga män och unga kvinnor som egentligen visar om nackdelen med att åka iväg, vilka saker man faktiskt blir utsatta för och hur familjer här hemma drabbas och vilken brottslighet som man begår. Så att de ger en tydlig motbild av det här och distribuerar den på YouTube. Så den går att hitta på YouTube och den är faktiskt väldigt bra och väldigt stark. Men det är så att säga, det är vanliga människor, det är vanliga ungdomar. Det är civilsamhället som agerar, det är inte myndigheter. Nej, precis. Och jag tror att nyckeln till framgången här det är att få civilsamhället. Att få de här i området att jobba med de här frågorna. Vi kan vara ett stöd och hjälp i vissa delar, men kraften kommer därifrån. Det är där de är närmast i den här problematiken. Hur gör man det? Du var inne på det med långsiktigheten, närvaron från polisens sida. Men det finns ju många signaler också om att samverkan inte alltid fungerar perfekt. Att information inte löper mellan kommuner och poliser och vice versa. Vad ska man göra? Dels pratar man ju om kunskapshus. Hörs din mikrofon? Ta en bit där. Dels pratar man ju om kunskapshus som inte har fullt ut kommit igång än. Där man kan vara en länk mellan olika myndigheter och ett stöd till familjer. Men samhället har nog reagerat generellt ganska långsamt. Och nu tänker jag inte på Säkerhetspolisen, men generellt i övrigt. Så har vi blivit lite handfallna tror jag i slutändan. Så att, trots att det området som jag då ansvarar för har den här problematiken pågått i ganska många år. Så det här är ingen ny företeelse på det sättet. Så det är egentligen först nu som man börjar skapa grupper, verksamhet och jobba med de här frågorna på ett mer strukturerat sätt. Hittills har det varit väldigt mycket egna initiativ och egna enskilda personer som har drivit de här frågorna. Hos mig har jag gjort så här. Jag har utsett två av mina kommunpoliser som är den nya funktionen i den nya myndigheten som jobbar egentligen uteslutande med de här frågorna. Och de är länken för att få fart i de här frågorna. Både mot stadsdelen, länken mot föreningar, länken mot samfunden. Och är den här personen som kommer skynda på den här processen. Sen är det ju verkligen så att den vanliga polisen. Det här är ju inte vårt huvuduppdrag att jobba med de här frågorna på något sätt, utan vi stöttar där vi kan. Men jag ska också säga att för oss att jobba med de här frågorna på det sättet jag beskriver, det är också det som gör att vi kommer klara upp övriga problem i området. Så att det träffar båda delar kan man väl säga. För nu när vi talade så innan så sa att det finns många sätt att agera och reagera. Och att i en del fall så till och med så liksom hamnar inom psykiatrin. Vad är det som händer då? För att det här är ju
Är det åsikter som är så galna att individen är galen, eller hur fungerar systemet då? Ja, men det kanske belyser just i en uppstartsfas här. Man inte riktigt vet vilka aktörer ska vara involverade och vilka ska jobba med frågan. Och den inom stadsdelen i Rinkeby-Kista då, som man kör det här, så har man bland annat kopplat in Järva psykiatrin. Och det kanske är bra, men det växer också en del funderingar, för att det behöver inte betyda att man är psykiskt sjuk naturligtvis för att man hamnar i de här problemen, utan det är snarare kanske andra faktorer. Så att det är fortfarande så att man prövar sig fram i de här delarna och försöker hitta vettiga konstellationer. Det är också så att bara för att man är kunnig är i islam och kan vissa delar, så kanske man inte har rätt inriktning. Islam har ju samma som kristendom är väldigt många olika varianter på, och väldigt många olika trosinriktningar. Och det skapar ju också förtroendefrågor, och att man kommer från rätt grupp och att man pratar om rätt budskap. Och ibland tänker jag också att, som jag ser på det, så kanske det inte är argumentationen om profeten som är det viktigaste. I slutändan tror jag att det handlar väldigt mycket om bygga relationer och vara en personlighet som man kan knyta an till. Och att man på så sätt kan faktiskt hitta en annan förebild som representerar någonting annat. Och det kan ju egentligen vara vem som helst i slutändan. För du ser ju konkreta fall, du har konkreta erfarenheter. Och det är ju, alla människor eller drivkraften är ju individuella. Men går det att liksom hitta en systematisering? Eller måste varje enskilt fall hanteras som det unika fall som det är? Min uppfattning är nog att det är det. Alltså, ska man jobba på individnivå så måste man verkligen anpassa sin grupp och sin kompetens till den individen. För det gör det ju oändligt mycket svårare naturligtvis. Oändligt mycket svårare. Men vi får ju också, jag tror att jobba förebyggande och jobba långsiktigt generellt, det är kanske där vi också kan ha störst framgångsfaktor om man tänker på stora antalet. Men när någon knackar på dörren så måste vi naturligtvis göra någonting. Jag kan väl, om jag får ljud i mikrofonen. Jag kan väl dela med oss av hur vi ser på just den här frågan i kriminalvården. Vi jobbar ju med att förändra intagna till det bättre. Vi jobbar med behandling, återfallsförebyggande arbete. Och vi jobbar just, som du är inne på individnivå. Varje enskild individ som har hittat en väg in i våldsbejakande extremism har en egen väg in. Och det kräver också skräddarsydda åtgärder för ett utträde. Vi jobbar inte för att förändra åsikterna eller ideologierna. Det är väldigt starka budskap vi har sett i filmen här till exempel. Och ska man påverka ideologin, då måste man ju hitta budskap eller alternativ som är ännu starkare eller ännu mer tilltalande. Det vi inriktar oss på, det är det som på engelska kallas för disengagement. Det vill säga att se till att individerna tar avstånd från våldsanvändningen som medel för att uppnå de ideologiska målen. Och där har vi betydligt större framgångsfaktorer, och vi har också en lång erfarenhet av att förändra våldsbeteende. Så det är så som vi agerar. Men det finns ju program, det har ju ni, vad gäller sexualbrott och våldsanvändande. Men är det samma sak, eller är det en ny forskning som måste till för att man ska hantera just den här typen av våld? Ja, det där pratar man ganska mycket om internationellt. Och där man har kommit fram till att det finns inte så mycket forskning på just den här målgruppen för just det här problemet specifikt. Däremot så måste man, forskningen visar att man måste titta på varje enskild individ i alla fall och göra en skräddarsydd behandlingsplan. Och det gör vi med alla intagna, och det gör vi med de här intagna också. Och det är det som är framgångsfaktorn, att man tittar på de behov som finns i det enskilda fallet och tillmötesgår dem för att skapa eller ge möjlighet till förändring. Det är ingen som kan förändra någon mot ens vilja, utan det är alltid den enskilda individen som måste ha motivationen själv. Och där kan vi ju, motivationen kan vi jobba på med motivationshöjande åtgärder. Men i slutändan är det upp till den enskilda individen. Var slirar det då? När det inte fungerar? Den här samverkan, det är ju sådana honnörsord som alla kan svänga sig med. Det låter jättebra, men i verkligheten så fungerar det ju inte alltid. Vad är det som slirar när det inte fungerar från din horisont sett? Ja, jag skulle vilja säga att det har blivit
bra mycket bättre de senaste åren. Det är en enorm skillnad på hur myndigheterna samarbetar nu mot för ett par år sedan. Så det är det första jag skulle vilja säga. Men det som kvarstår att göra, det är ju en hel del. Bland annat så behöver vi prata med varandra, vi behöver dela information, vi behöver göra gemensamma bedömningar och dra nytta av varandras specialistkompetenser på ett annat sätt. Och där behöver vi gå framåt. Det var inte mycket till svar. Tycker du inte? Vi behöver gå framåt, men vad? Exakt vad? Ja, nej, men det är ju det jag var inne på, att vi behöver sätta oss ner tillsammans. Sätta oss ner tillsammans låter vi ännu fler. Ja, det kan låta lite flummigt, men det är ett ganska stort steg framåt i alla fall. Informationsdelningen har vi pratat om tidigare. Vi har undanröjt på senare tid ganska mycket av de sekretessproblem som har funnits tidigare. Och nu är det bara att skapa en vana och inse, vilket vi redan har gjort, inse att det här är otroligt viktigt och det, vi måste hjälpas åt. Larry? Ja, det är faktiskt viktigt att sätta oss ner eftersom vi arbetar mot samma problem på olika nivåer. På terrorbekämpningen så jobbar vi med effekten av själva grundproblemet. Och för att förtydliga vad det är vi gör för någonting för att bekämpa terror, ska vi återgå till teatermetaforen. Det är inte så att vi buar och kastar ruttna tomater på teaterföreställningen, utan vårt jobb är att se till att premiären ställs in. Det är vårt förebyggande arbete att se till att förhindra att terrorbrott begås. Sen måste vi dela med oss information. Vi har historiskt varit dåliga på att dela med oss information. Vi har nu blivit bra mycket bättre på att dela med oss information, och det gör vi. Vi gör det till Polismyndigheten som vi har arbetat upp som en riktigt stark partner under det senaste året. Vi jobbar med Kriminalvården. Den här informationen måste ut, och det viktigaste är med den informationen som vi sedan delar kring de här aktörerna som potentiellt är terroraktörer eller potentiella terrorhot, är att den informationen når ut lokalt. Det är A och O att den verkligen kommer ut till exempel till Järva. Alltså. Det vi skulle kunna göra bättre, om vi ska vara konkreta, det är ju att skapa förutsättningar för en sån samverkan på ett bättre sätt. I dagsläget så kanske den är lite väl personberoende. Man ringer de personer som man känner, som vet, man vet har jobbat med de här frågorna och som jobbar med de här frågorna. Men människor ändrar ju på sig, ändrar positioner i organisationer och så vidare. Och många gånger så behöver man då kanske börja om från noll. Det handlar om att den här samverkan också ska få bra strukturer som inte är personberoende. Och det finns ju goda exempel på hur sån samverkan har strukturerats upp. Samverkan, myndighetssamverkan mot grov organiserad brottslighet är ett tydligt exempel på en tydlig struktur, och där arbetet har bidragit i jättestor utsträckning till ett ökat samarbete. Så jag håller med om att det är något motsvarande vi behöver tänka till i alla de här fenomenen som vi angriper gemensamt. Men det låter ju väldigt sårbart, Ansa, när du säger det, att det beror på individen, en bra kontakt som man har haft. Då måste man ju ha någon form av struktur som gör att det alltid fungerar. Men vad är hindren för att den strukturen då kommer? Är det lagstiftning? Är det liksom en integritetsfråga? Det har ju diskuterats mycket att socialtjänsten har uppgifter som inte alltid kommer fram, och att utbytet inte har fungerat. Vad är det som ska åtgärdas? Är det lagen eller vilken struktur är det? Det beror på vilken typ av information vi pratar om. Sannolikt så handlar det om båda delarna. Jag tror också att det sitter ganska mycket i väggarna, höll jag på att säga, kulturellt. Det finns också fördomar om att Säkerhetspolisen inte delar med sig information. Det finns en tycker jag, en ganska förlegad syn på Säkerhetspolisens hemlighållande av information. Det finns inget egenvärde för Säkerhetspolisen att samla information som inte kan användas. Vi delar allt det vi kan. Alltid, både ur ett lagstiftningsperspektiv men också utifrån ett användarperspektiv. Det finns säkert saker som vi kan se över och bli ännu bättre på, men som sagt, det finns inget egenvärde för oss att bibehålla, sitta på information och hålla den hemlig för någon. Däremot så måste vi ta hänsyn till integritet, till olika uppgiftslämnare och så vidare. Det finns många hänsyn som vi behöver ta. Men Larry, sitter ni ibland och blir förbannade på en kommunal socialtjänst som kanske visste saker men de sa aldrig till er?
Nej, inte förbannade, inte alls. Men det jag ville poängtera här att det finns nedskrivet ett samverkansavtal mellan Polismyndigheten och Säkerhetspolisen. Där finns ett antal punkter som vi åtar oss att göra för att förbättra utbyte av information. Så när det gäller kontraterror så är det inte personbaserat längre, utan det är flera processer som är igång. Det är ett system. Niklas? Nej, men det är samma sak här. Jag kan ju bara bekräfta att vi har ju samarbete med Säkerhetspolisen på ett helt annat sätt idag än vad vi någonsin har haft, där vi pratar om de här frågorna. Och den informationen som vi behöver skulle jag säga att vi till stor del får. Så att den historiken av att det har varit svårt att utbyta information, den tror jag den är på väg bort. Men vi bygger nya strukturer, och fast man på nationell nivå har tydliggjort samarbetet, så har vi inte kommit ner fullt ut hela vägen ner lokalt vad det innebär och hur vi ska hantera informationen och på vilket sätt vi ska göra och vilka typer av åtgärder den lokala polisen ska tänkas genomföra. Så att det är fortfarande ett uppbyggnadsstadium, men klart mycket bättre. Och vad det gäller samverkan mellan Säkerhetspolisen och Kriminalvården, så har vi också börjat skissa på ett motsvarande avtal för att formalisera och strukturera upp samverkan så att det inte ska vara personberoende på det sättet som det har varit tidigare. Så det är ett konkret exempel. Men sen skulle jag vilja haka på det du sa, Larry, också om det lokala arbetet och andra aktörer. Det är inte bara myndigheterna som har en roll att spela här, utan det främsta arbetet görs ju lokalt. Så att samarbetet och informationsspridningen från myndigheterna till de som kan agera i lokalsamhället är otroligt viktigt. Och där behöver vi också jobba. Vi har ju kunskapshusen. Samordnaren har gjort ett jättebra jobb och förena de här olika aktörerna. Och det arbetet måste vi fortsätta på den inslagna vägen. Hur farliga är återvändarna, Larry? Det finns olika, det finns inte en slags återvändare som man kan säga att den är si och så farlig. Det finns olika kategorier av återvändare. De återvändarna som kommer tillbaka och inte har ändrat sin syn, som fortfarande tycker att vara med i en terrororganisation och strida för den och begå terrorbrott där är jättebra. De är ett hot för att de agerar överallt i världen. Det finns en uppmaning från Islamiska staten som kom precis innan den heliga månaden Ramadan att inte ens försöka ta sig till IS-kontrollerat område utan att agera på hemmaplan. Och det var det väldigt många som lyssnade på. Vi såg terrorattentat under hela heliga månaden Ramadan, inte bara i Syrien och Irak med fruktansvärda. Den värsta av de här attackerna med upp mot 250 döda i Bagdad. Även alla grannländer till Syrien och Irak blev anfallna, attackerade av terrorister, förutom Iran. Så det är attacker mot Turkiet, Libanon, Israel, Jordanien, Saudiarabien och Kuwait, där man lyckades faktiskt förhindra det. Vi såg också attacker i Europa, förutom Istanbuls Atatürk flygplats, så var ett inspirerat IS-inspirerat attentat i Frankrike där ett polispar blev mördade, och självklart i Orlando som också kan vara inspirerat av Islamiska staten. Alla de här är inte återvändare, så att man kan inte stanna vid återvändare, utan problemet är mycket, mycket större än resenärerna, än återvändarna. Men när det kommer till återvändarna så är de väldigt farliga. Det har vi sett i Paris, Bryssel till exempel. De har skapat sig en förmåga, de har blivit tränade i att utföra terrorattentat, att bära självmordsväst, att bygga stora bomber, att skjuta människor, civila, i en stor sal som den här. Hur får man mest effekt att döda så många? Kom ihåg att offren är bara rekvisita. Man vill komma ut i media, man måste slåss i mediebruset. Det är det som är poängen. Det som är viktigast här är avsikten. Vad har man för avsikt när man återvänder till Sverige? Och det är vi väldigt, väldigt noga med att försöka reda ut. Hörrni, i Almedalen har en kvalificerad publik. Dags för er komma med frågor, synpunkter. Och det gäller nu. Vi har 12 minuter kvar. Så att sitt inte och vänta, sitt inte och tryck på er, utan vifta, så kommer fram mikrofoner från varsitt håll. Där har vi en. Och så samlar vi ihop några frågor som är som vi har en liten bukett, så kan panelen svara på dem i följd. Där är en, och där uppe var en, såg jag. Så kan ni anteckna och svara på vad ni vill sen. Varsågod. Hej. Presentera gärna också. Ja, Linus Gustafsson, Försvarshögskolan. Jag sitter med i ett seminarium på eftermiddagen där vi ska diskutera forskning. Så nu tänkte jag passa på att fråga er, vad ser ni för
för behov av forskning kring de här temana som ni har berört i den här panelen. Tack. Mm. Varsågod. Du får svara lite strax alltså. Varsågod. Ja, Karin Pleijel, skolkommunalråd i Göteborg. Jag tänker mycket på förebyggande arbete och inte minst vad skolan kan göra och har fått reda på att det kan bli lite fel för barnen som lever i en miljö i skolan som krockar med andra värderingar hemma. Därför är det viktigt att jobba med hela familjen. Och jag hör talas om något i Österrike som heter Mother School där man använder mödrar till vuxna som har, ja, ni kanske känner till fenomenet, höra er kommentar om det. Den här filmen på YouTube var väldigt intressant också att få reda på vad, som en motbild, vad vi hittar den. Varsågod, du får svara lite strax. Carina, jag läste i början av veckan Magnus Norell som är terroristforskare, hade en artikel om muslimska brödraskapet och hur framgångsrika de har varit i kontakter och att få en plats i politiken men också i förhållande till olika myndigheter och aktörer i det civila samhället. Och då reflekterade jag över att förra Almedalen jag gick runt och lyssnade på polisen och på olika föredragande så var det samlande budskapet jag uppfattade att man skulle samverka med det som man kan definiera som de muslimska brödraskapsrepresentant i Sverige för att ta kampen mot IS och en del av rekryteringen som sker till, eller än mer har skett i Syrien och Irak. Ni ger inte uttryck för riktigt samma linje här idag utan noterar lite tendens att det är mer differentierat hur ni ser på det muslimska civilsamhället som man brukar benämna det som jag tycker problematiskt begrepp, för det är ju egentligen ett parallellsamhälle man talar om då. Men hur ser ni på den problematiken som Magnus Norell lyfte fram i sin debattartikel och som ni ändå känner till bakgrunden till? Tack. Ett par till lite mer där uppe. Var är det Beatrice Ask som sitter där? Ja, det är det. Då kan väl hon också få sig. Varsågod. David Midhage från Liberal Ungdomsförbundet. Ja, förlåt. Varsågod. Har jag ordet? Okej. David Midhage från Liberal Ungdomsförbundet. Efter terror då så tas det gång på gång upp att vi behöver mer övervakning. Hur känner ni att övervakningen, ökningen av övervakning hittills har gynnat er? Eller har den gynnat er? Och hade det blivit bättre med mer? Tack. Mm. Övervakningsfråga och Beatrice Ask, varsågod. Tack. Häromdagen så var det i media en diskussion om återvändare och deras familjer. Och problematiken att Säpo inte informerar om anhöriga och då barn som kan ha kommit tillbaka ifrån terroristverksamhetsrelaterade aktiviteter. Min fråga är, pågår det nu något mer strukturerat arbete för att få till den där strukturen som Ansha eftersträvade för att bli bättre på informationsutbyte? Ja, vi väntar oss med detta så kan vi ta lite svar på forskningen. Kan jag börja med? Forskningen skulle jag kunna prata om lite grann. Vi har det som en åtgärd i vår handlingsplan för att motverka våldsbejakande extremism. Att bedriva egen forskning, men i samklang med andra aktörer förstås som forskar på området. Och de två områdena som vi har prioriterat inom forskningen är dels framtagandet av riskbedömningsinstrument för att kunna bedöma vilka åtgärder och återfallsförebyggande åtgärder vi ska på individnivå applicera. Det ena. Det andra är behandlingsmetoder förstås för specifikt den här målgruppen. Det är de två prioriterade forskningsområdena som vi har. Någon annan forskningssvar? Nix. Göteborg, skolan, familjen? Jätteviktigt. Vi pratar om att jobba stärka familjen på många sätt. Stärka mödrarna. Vi pratar om att göra särskilda träffar för mödrar. Både om föräldraskap och få de ungdomarna som är ute på torget att försvinna från torget, men även i de här frågorna. Så att jag tror att familjen och är nyckeln i många delar för att lösa de här problemen. Och att involvera även skolan i det tror jag är helt avgörande. Det är så många timmar per dag som våra barn är i skolan, så att det är jätteviktigt. Men hur gör man det då? För jag gissar att du tänker på de fall som man har läst om att det har funnits skolungdomar som har tittat på avrättningar och tycker att det har varit jättehäftigt. Alltså det har skapat en hel parallell miljö, någonting som vuxna människor skulle ta avstånd ifrån och agera mot, men man kommer liksom inte, man når inte fram.
Generellt är vi vuxna inte riktigt med matchen när det gäller det. Våra ungdomar är ju väldigt mycket ute på nätet och tittar på allt möjligt. Allt ifrån hur de misshandlar varandra till såna här saker. Så att där behöver ju vuxenvärlden ta rejält många steg framåt och vara delaktiga och engagera sig i våra barns nätvanor på olika sätt. Och jag tror att det är bara kontraproduktivt i slutändan att försöka mörka och inte prata om det, utan i slutändan är det bättre att lyfta upp det och snarare diskutera. Snarare ta initiativet och visa på saker som faktiskt förekommer på nätet och ha en dialog om det. Ja, gällande barn och propaganda, det propagandan är gjord av barn till barn. Det är ofta personer under 18 år som gör den här propagandan. Det är jätteviktigt att barn tittar på det här. I vissa videor så finns det barn som också agerar och utför terrorbrott. Jag vill återkoppla forskning och sen också frågan om återvändare och informationsutbyte. 2009-2010 så var forskarvärlden också tillsammans med Säkerhetspolisen i framkant och tittade på problematiken ute i landet när det gäller just våldsbejakande islamistisk extremism. Och vi flaggade både forskarna och Säkerhetspolisen. Vi hade en stor rapport som vi publicerade. Forskarna publicerade sina rapporter och flaggade problematiken som vi nu ser och försöker göra någonting åt. Så forskning idag skulle jag vill jag se mer av att man fokuserar på vad gör vi åt problemen. Forskare har en tendens att ibland försöka definiera vad är problemet. Precis som jag började den här dagen med att försöka definiera det. Men låt oss gå förbi det och försöka fundera ut vad ska vi göra åt problemet. Och när det gäller informationen, vi flaggade det här för 10 år sedan och vi har påtalat det här flera gånger. Vi kände oss ensamma när vi lyfte upp problematiken med barn som hamnar i konfliktzoner och med föräldrar som begår terrorbrott och sen kommer tillbaka. Nu har samhället vaknat och det är jättebra att det lyfts upp och det är jättebra att vi får kritik för det. Det betyder att det finns krafter som sätter igång. Men vi har verkligen delgivit den information som vi kan delge. Lite naivt kan man också tänka också att det här med forskningsfrågan. Vi tenderar ju att forska och fokusera på saker som har hänt. Försöka förklara varför det har hänt. Fokus varför inte saker händer. De goda exemplen. Vad är det som gör att det inte har inträffat fler terrorattentat i Sverige exempelvis än det som hände på Bryggargatan 2010? Jag tänker också på det här med frågan om mer övervakning. Det handlar ju också om att skapa strukturer, metoder som är allmängiltiga, som inte är fokuserade på en viss ideologi. Utan här handlar det om brottet, oavsett vilken ideologi eller bevekelsegrund det har. Och det här handlar ju också om vilken typ av samhälle vi vill ha och vilken typ av säkerhetspolis vi vill ha. Jag tänker ibland på Karin Boyer som har skrivit den här Kallocain, övervakningssamhället. Är det åt det hållet vi vill gå? Ja, men absolut. Då har vi stora möjligheter att motverka, förebygga och hitta varenda ensamagerande person. Men vill vi ha ett sådant samhälle? Jag tänker också på den informationen som vi delar med oss, som jag var inne på tidigare. Det finns inget egenvärde för Säkerhetspolisen att ha en massa information som inte kan användas. Och just när det gäller informationen om barn så tänker jag att det är väldigt svårt såklart att mäta, följa upp den information som vi delar och som polisen i första hand då får av Säkerhetspolisen för att kunna agera på. Där orosanmälningar är ett sätt att fånga upp det, men det är inte hela sanningen. Vi delar information både formellt och informellt för att polisen ska kunna agera och dela med sig i sin tur till de aktörer som behöver. Men hur mäter vi och följer upp och redovisar allt det vi gör? Mm. Niklas? Ja, jag tänkte också prata lite mer om forskningsbiten här. Vi har inom kriminalvårdsvärlden så finns det ganska goda samarbeten både inom Norden, inom EU och internationellt. Och vi står ju inte och väntar på att det ska komma forskning på något sätt, utan vi arbetar ju ut efter best practice och de bästa möjliga åtgärderna som är vidtagna implementeras i andra länder. Så att vi jobbar ju på. Det är klart, forskning ska vi ju använda i största möjliga mån. Det är det som är målet, men vi står inte och väntar på det.
Det behövs alltid mer forskning, det säger alla forskare alltid. Vi slutar alltid med det. Forskning är bra. Det var två frågeställningar som inte har fått svar. Det var muslimska civilsamhället och Magnus Norells debattartikel som inte jag har läst, men som kanske alla andra har läst. Och Beatrice Esk fråga, är någon som vill nappa? Jag glömde frågan. Jag har tyvärr inte läst debattartikeln heller. Jag kan inte... Vad var poängen där med Magnus Norell? Kan du ta det en gång till? Det är klart att artikeln innehåller en mycket beskrivning av den här rörelsen. Men vad själva frågan till dem? Förra året i Almedalen. Hösten? Ta bara frågan med en gång. Så ja. Det är tiden lite. Kommer man, uttrycker ni på samma sätt som förra året att det muslimska brödraskapet som är en samverkanspartner för att bekämpa andra delar av den islamistiska världen, till exempel IS och Al-Qaida. Att använda delar av det muslimska civilsamhället. Ja, dialog kan man ha med många, man kan prata med många. Men det som man då från rättsväsendet på seminarium efter seminarium lyfte fram, det var ju att de var en samverkanspartner i förhållande då till IS och den rekryteringen. Är det en analys som ni fortfarande har från rättsväsendets olika delar? Lokalt tänker vi inte så. Om jag förstod frågan rätt så kan jag väl berätta om att vi använder ju trosföreträdare i kriminalvården. Att använda trosföreträdare inom alla inriktningar är ett effektivt verktyg för att förebygga våldsbejakande extremism. Och de trosföreträdare vi anlitar, deras uppdrag är dels att hjälpa till i religionsutövningen, det vill säga underlätta religionsutövning i fängelser och i häkte. Men även att hjälpa kriminalvården att motverka våldsbejakande extremism. Så att vi använder ju på det sättet delar utifrån din fråga där. Larry, har du någon tanke på det? Ja, från kontraterrors sida så når vi ut till allihopa, till Islamiska staten, till allting. Vi pratar med alla. Att den biten som jag förstod det som är mer en samverkan på polisiär, social, kommunal nivå, det lägger på sin tid. Hörrni, tiden lider. Hade du något svar på Beatrice Ask? För du fick ingen svar, va? Inte riktigt. Svar ja. Föredömligt kort svar. Frågan har man bara börjat diskutera naturligtvis. Men då får man föra den diskussionen i ett annat sammanhang än just detta. Därför att tiden har gått ut. Tack så hemskt mycket för att ni kom.